Hej Lopa, Gags och Gaming här. Och jag kör lite Eddys fordonsfysik. Det är ett jätteroligt spel där man kör bil. Och så kan man välja lite så här ABS, TC, ESP. Och med mig har jag... Tårta. Tårta, ja. Jag snarare heter Doyle. Ja. Eller Majsbageriet på Skype. Eller Majsbageriet. Eller... Vi har goda nyheter. Vill du ha mig på Skype, sök på Doyle eller kommer tycka om Majsbageriet. Antagligen. Jag har goda nyheter. Min server kommer snart startas upp igen. Ja, exakt. Jag har dåliga nyheter. Dåliga nyheter? Vad? Jag vet inte. Har du frågan? Ha. Ja, dåliga nyheter. Joy.me bråkar med mig. Okej. Okay. Ja. Ja, men har du några dåliga nyheter då? Nej, du har ju en till att din server inte funkar av någon anledning. Ja, det är också en dålig nyhet. Ja. Om ni har varit inne på den. Men alla är OP. Jag har försökt organisera den lite. Men jag är nej, inte men jag har med. En whitelist server. Jag har gjort en whitelistad. Vad ja, bra. Jag orkar inte med alla. Alltså, jag menar, alltså, den där hacken. Han bara hackade sig in på min förra server. Sen hackade han... jag vet inte vad han heter, men då. Ja, då hackade han. Och då började han springa. Om ni vill se så ska jag använda Mine City Hosting. Jag tar en Dirt Blend, det räcker. 15 slots. Här har ni mitt skrivbord. Jag som håller en diamant. Men gud, Erik. Ja. Nu ska du hjälpa mig. Med vad? Join.me. Det bråkar. Gud. Starta upp Join.me EXE. Ja. Ja, jag har gjort den. ESP. Det finns ingen EXE. Vad är det som blockar sladden? Ja, det är ABS. Man ska aldrig ha ABS på den här bilen. Och om man trycker på F1, då kan man göra så här. Oj, first person mode. Utan armar. Erik! Jag kör first person car driving här. Åh, vad jobbigt. Hjälp mig! Man kan kolla runt! Wow! Hör du, den håller på och bråkar den säger ja, du måste logga in. Ja, bla bla skit. Här ska jag visa ett annat spel. Just det, jag kan visa min hemsida. Oj, Torrent King, Torrent King, Torrent King! Okej. Okay. Torrent King, är jag på Torrent King? Ja, här har jag gjort. På den här har jag lagt till en jordbakgrund. Här är en länk till min kanal. David Felix, om ni inte har sett den videon. Här är IP till min server, den kommer ändras. Det kommer vara en spigget, egentligen är var en spigget server. Ja. Det är bättre än Bucket. Här kan du ladda ner nya Symbolblocks-versionen 0.8.2. Den är bugfixad. Sure, jag kan inte stänga den. Ja, det är det enda som är dåligt. Ja, jag kan inte stänga det är bara öppna aktivitet som... Jag kunde inte stoppa recordingen, inget skoj. Så den har på att rekorda där i 2 och säkert 36 timmar. Ja, men nu har jag tagit bort den filmen. Alltså 2 och 36 timmar då. Allvarligt. Kan man ladda ner... 2 timmar och 36 minuter och säkert 3 sekunder. Mm-hmm. Vem la till Jonte? Johan Creeper. Ja, det är någon kanin med en revolver. Exakt. Oj. Jag går in på Bucket Plugin Stuff. Okej. Ja. Det är verkligen okej. Jesus, Erik, hjälp mig. Vad är det här join.me-skitet? Join.me är bra. Du ska vara glad att du har det. Ja, men jag kan ju inte gå in på det. Jesus, sign up och login, bla bla bla. Är du seriös? Har du Hörru, gå på Facebook, sätt på skrids och sen går du på... Oh my god! Jag ser trutan bara, tryck på alla smoke knappar. Smoke weed every day! Hörru, Erik! Ja? Hjälp mig med joy.com! Damn son, where'd you find this? Damn son, where'd you find this? The recommended amount of dedicated wham, I said. Oh, baby, a triple!
ställa oss. Oh baby, a triple. Oh yeah. Tactical nuke incoming. Tactical nuke incoming. Jag vet inte, det här vid recordingen var lite random. Men jag hoppas ni gillar mina videos och sådär. Bla bla bla, allt det där, vet, sådär jag brukar säga. Bla. Ja, och nu ska jag äta lite chips och sen ska jag starta igång min server. Ja, så nu har jag ett konto, toppen. Grattis. Men i alla fall, tack för att du kollade videon. Kolla på Tors YouTube-kanal. Hans YouTube vill blocka tills nu, så det är bara real life videos. Ja, men real life videos så kommer det upp, gud. Vad lite har sen... jag för lösenord? Ja, men hej då i alla fall. Antingen som Erik är två, så att det är det.